Oskar Berglund som föddes 1913 fick anställning på Vipeholms sjukhus som chaufför då sjukhuset öppnade 1935. Vid krigsutbrottet fyra år senare blev Oskar inkallad och placerad i marinen, där han tjänstgjorde fram till krigsslutet. Tjänsten på Vipeholms sjukhus återupptogs omedelbart därefter. Någon gång under slutet av 1940-talet utlystes en tjänst som befallningsman på sjukhuset vilket innebar ansvar för transporter och parkförvaltning inom sjukhusområdet. Oscar sökte och fick denna tjänst och upprätthöll denna fram till början av 1960-talet då en ny motsvarande tjänst söktes på Sankt Lars sjukhus. Fotot visar Oscar Berglund i sin tjänstebil, en Volvo Duett från 1953. Under en kort period, troligen 1957-58, hjälpte Oskar till att starta upp guldbärna mentalsjukhus i Karlskrona. I början av 1960-talet drabbades Oskar av cancer och han dog i spiten av denna sjukdom 1966.